ibland pratar om en själslig akustik. För jag tycker när jag står och spelar i en kyrka så kommer både mina melodier och mina texter fram på ett väldigt värdigt och koncentrerat sätt. Jag har fått höra från flera körledare att när man har jobbat med den här mässan så har man pratat mycket om texterna. Och det kan jag verkligen förstå, för det här är texter som berör och som väcker tankar och känslor. Jag heter Dan Arvfjord, är gospelkörledare i Sofia församling, Sofia Gospel. Känns som väldigt mycket nutid, alla känner igen sig. Och andligheten bara bubblar fram i den mässan på ett mystiskt sätt tycker jag nästan. Och väldigt skönt, befriande sätt. Det här är en sång. En blomma till de som inte är så tomma, de som aldrig patrullerar gamla stan eller snortar i sig drömmar runt kala plan, de som inte alltid sneglar över de som amerar, de som sätter barn till världen och får dem att fungera, de som inte vill vara. Men jag tror att vi också behöver berättelser om människor i vår tid. Och Staffans låtar är fulla av sådana berättelser. När jag får en kör bakom mig, då blir det ytterligare en stor dimension extra. När jag har 50-100 personer som tar i en av mina refränger och gör ju att jag själv bara seglar iväg, ibland högt över kyrkotaket. Lilla fågel. För de som verkligen har någonting kvar. Det här är en fanfar för de som verkligen har någonting kvar.